Välkomna tillbaka. Jag förstår att ni för väldigt många fruktsamma och intressanta samtal där ute. Ta med er de tankarna in hit så pratar vi senare i våra paneldiskussioner. För nu har vi kulturminister Alice Bah Kuhnke här på scen. Välkommen hit. Tack så mycket. Vi sågs här i Almedalen för exakt ett år sedan. Mm. Då var du generaldirektör för Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor. Ja. Och vi pratade om det civila samhällets roll i mångfaldsarbetet. Ja. Sen har du haft ett ganska turbulent år efter det. Ja, mycket som har hänt. Ja, det är mycket som har hänt. Ja, just det. Mm. Ja. Jag tänkte börja med att fråga dig, har du sett SVT:s serie Blå ögon? Nej, vet du, jag har inte sett den. Nu önskar jag att jag hade gjort det. Jag däremot det är en av de saker jag ska se nu i sommar. Ja. Ja. Du kanske, den, hade du byggt upp hela vårt samtal kring den serien? Ja, innehållsmässigt helt och hållet. Nej, jag hade inte det. Jag tänkte, hon har nog inte sett den, för den gick ju ganska nyligen och du är kulturminister. Men du kanske kan använda dina kontakter för att få loss den. För den är inte kvar på SVT Play. Är den inte? För jag skulle säga det. Däremot är jag SVT Play-kungen. Ja. Nej, men du kanske har rätt kontakter som kan lösa det. Det finns inga sånt. För den säger någonting om vår samtid när extrema krafter tar ett grepp om samhället. Mm. Vi ska prata om yttrandefrihet. Vi ska prata om kulturarv. Jag vet inte om du hörde panelen här innan någonting som pratade om... Nej, du hade satt i en annan panel då. Jag satt i en annan panel då. Det är ju... För frågor om identitet och rasism och kulturarv är ju väldigt, väldigt heta. Mm. Varför tror du att de är det? Oj, det finns ju flera anledningar. En stor anledning är ju att det just nu pågår, som vi alla vet, många väpnande konflikter. Och det är fler människor på flykt än någonsin. Och många, eller inte många, men en del av de människor som är på flykt har kommit till vårt land. Det är en av anledningarna till att de här frågorna, eller det häret där de här frågorna hamnar, är aktuella. Det är också så att vi har haft en ekonomisk kris, eller är i ekonomisk kris på flera mått mätt i Europa. Vilket gör att människor som tidigare var i arbeten i flera av de södra europeiska länderna nu inte har arbeten längre, och därför så finns de här och är de allra mest utsatta på våra gator och torg runt om i hela vårt land. Det är också att de här frågorna aktualiseras därför att vi nu ser den fattigdom som hela tiden har funnits där, men i andra länder och på andra sätt, och den utsatthet som också har funnits där. Det är några av anledningar. Hur tänker du kring, som kulturminister, kring kulturarvsfrågor? Hur kan regeringen och myndigheterna arbeta för att kulturarvet ska bli mer inkluderande i ett så infekterat politiskt samtal som vi har idag? Ja, kulturarvsfrågorna är ju en av de frågor som jag brinner för allra mest. Och en av de frågor som jag har i min mandatstrategi att om 3 år, när det är val igen, då vill jag ha gjort mycket för vårt kulturarv. Och en av de sakerna som jag nu arbetar för är att lägga fram en kulturarvsproposition till Sveriges riksdag, vilket aldrig har gjorts. Vad ska den innehålla? Kan du avslöja någonting? I stora drag. Därför att en del av den är bland annat den pågående museiutredningen som nu pågår och som jag kommer få till mig i oktober. Det är ju så att en kulturarvsproposition skulle ju då, väldigt enkelt uttryckt, vara det övergripande styrande dokumentet som då antas av en majoritet i Sveriges riksdag för hur vi arbetar med vårt kulturarv. Och det behövs, och det är 5 i 12 att prata om kulturarvet och brotta ner oss. Vad är vårt kulturarv? Hur vill vi att det ska se ut? Hur har det påverkats och influerats av att människor har rört på sig genom århundraden, årtusenden? Och på vilket sätt vill vi att kulturarvet ska vara levande och aktivt och kraftfullt idag?
Så vårt kulturarv i dess vidaste bemärkelse tar jag på allra största allvar och en av mina viktigaste frågor. Det kanske inte en del säger till mig då, åh, den där kommer du inte få några löpsedlar om. Men det är inte det viktigaste. Jag tror att, som jag sa, det är mycket, klockan är nästan slagen. Och om vi inte nu, om inte vi, de demokratiska krafterna, utifrån en kunskapsbas och en livfull diskussion och debatt, sätter ner foten i kulturarvsfrågorna, så finns det en stor risk att mörka krafter tar kontroll över dem och styr dem och begränsar dem och långsamt men säkert fördumma oss och frånta oss vår historia och våra möjligheter till utveckling och framtid. Finns det någon enskild kulturarvsfråga som är extra viktig för dig? Nej, jag skulle inte vilja peka någon enskild, men det finns. Jag kom nu från domkyrkan där jag var i samtal med ärkebiskopen. Och som en del av vårt samtal var det också en musik. Tunnelbaneorkestern. Det var första gången jag lyssnade till dem. Och det är... det är en orkester som delvis har bildats eller på initiativ av folkmusiker mot rasism. Och de berättade där att varför de har bildat denna förening och organiserat sig. Det är därför att de vill inte att folkmusiken ska begränsas eller tas som gisslan av mörka nationalistiska krafter. För de vet att folkmusiken, den kulturella yttringen, är global och är en kraft där musiker och vi, jag som inte är musiker, ser att människor över hela världen förenas i musiken och konsten. Och det är just folkmusiken, våra hembygdsföreningar, vårt konsthantverk är förstås viktiga områden i kulturarvspolitiken. Men då gäller det ju att politiken också tar den på allvar och lägger fram en politik som gör att till exempel våra hantverkstraditioner, och där det finns en stark vilja. Jag träffar ju företrädare för olika föreningar och organisationer. De ser ju likheterna med människor som kommer hit nu till vårt land och hur deras kunskaper kring olika konstformer utvecklar den svenska traditioner, men också ser man likheterna om man vill arbeta med denna och ta en plats i kulturarvsdiskussionen. Mm. Det är en sak med extrema krafter som på något sätt vill ta vissa delar av kulturlivet som gisslan för att själva få definiera kulturarvet. Men hur kommer man åt exkluderande mekanismer inom själva kultursektorn som säger sig vilja bredda kulturarvet, men ändå jobbar ganska exkluderande i sitt urval, för att det är en väldigt homogen grupp som jobbar i sektorn? Ja. Den utmaningen är ju densamma inom kultursektorn som den är i det civila samhället i stort. Det är ju inte ett föreningsmöte som, om ni är aktiva i olika föreningar och organisationer, där man inte har haft det på årsmötena som motioner eller en diskussion i en valberedning eller ett uppdrag till en styrelse från medlemmarna att arbeta med att nå nya grupper, att bredda rekryteringsbasen. Och det är en väldig utmaning. Och jag vet ju också där att jag är själv fostrad i det civila samhället, och det här är ju en diskussion, den startade inte för 5 år sedan, utan jag är ju relativt gammal nu, och den fanns ju när jag var ung, alltså för 20-30 år sedan diskuterade man detta också. Och detta till trots så är det ju många organisationer idag som faktiskt står inför enorma utmaningar vad det gäller liksom medlemsbasen, för att de blir äldre och äldre och det är en allt mer homogen grupp. Det som man kan se där, de organisationer som har lyckats, det är ju de som dels har tagit den frågan på största allvar. För det är ju när man väljer som styrelse till exempel i en förening att ta den frågan på största allvar, då väljer man också att inte ta den enkla vägen.
Och detta är ju någonting vi gör på vår fritid. Det är frivilliga organisationer. Ibland är det bara skönt att kunna sätta sig där eller var och bara rulla på som vanligt. Men nu behöver man alltså välja att ta den svåra vägen. Och det tror jag är det första man ska vara medveten om. Man väljer en svårare väg. Och då gäller det att verkligen vara övertygad om att det här är viktigt. Det här är ett sätt för oss att kunna finnas kvar som organisation. Och detta är ett sätt för oss att arbeta med vår idé. Därefter så gäller det att man äger frågan också som högst ansvarig. Och medvetet arbeta med vad man då har för mål. Men det går ju inte, det är ju inget arbete som gör sig bara för att man har den goda viljan. Utan det kräver ju hårt arbete. Hur kan du göra för att kultursektorn ska ta den hårda vägen? Ja, mycket. Mycket. Till exempel. Till exempel. Och vad tänker du göra? Ja, jag tänker göra. Ja, och jag är ju i en position där jag har makt. Jag har ju, och det har ju varit ett spännande år, inte minst eftersom vi inte, vår budget vann ju inte Sveriges riksdag, så vi har verkligen fått göra allt och identifiera vad kan jag göra fast jag inte har pengarna nu. De kommer ju först då 2016 och vi verkligen kan börja arbeta med de förändringar vi vill se. Men en sak som jag har, och där jag har en enorm makt också när jag jämför med de andra statsråden, och det säger jag inte bara för att vara tuff gentemot dem, utan det är ju så att utifrån mitt departement så kommer vi under de här 4 åren, mandatperioden, att utse ungefär 400 personer till styrelse, till ordförande, till olika nämnder och så vidare. Det är en enorm utnämningsmakt jag har. Och det jag såg som viktigt då var ju att bredda rekryteringsbasen. Jag vill ju ha den bästa på varje position. Och därför så har ju mitt departement som första departement inom regeringskansliet anlitat rättviseförmedlingen för att just bredda urvalet när vi letar efter den rätta kompetensen. Och för mig var det här ingen stor sak. Alltså det var ju en ganska, nu vet, ibland blir man ju förvånad vad det var såna här saker som man tycker är rätt självklara. Att man ska hitta den bästa. Har du mött mycket kritik? Amen. Ja, nej men. Ja. Berätta om kritiken. Nej men den är ju, ja. Nej men det är ju, och det är ju bra att man påminns om det där man själv tycker så här, 1 + 1 = 2. Kan ju vara liksom något helt, så det finns ju de som har blivit oerhört provocerade av att jag vill bredda urvalet. Att jag vill vända på fler stenar. Så jag har ju blivit kallad till interpellationer, som det så tjusigt heter, i Sveriges riksdag, i kammaren. Jag älskar ju det. Jag tränar ju vända gång. Jag vill ha mycket interpellationer. Jag blir bättre vända gång. Men att det har väckt sådana starka känslor där de verkligen vill misstolka mig. Så du menar att undertexten i de här interpellationerna då från min meningsmotståndare har ju varit att så du vill att bara svarta kvinnor i 40-årsåldern ska få alla jobb. Mm. Ja, men, eller få alla uppdrag. Det är undertexten. Jag säger nej, det vill jag inte. Mm. Men det är det de vill dra då, att jag ska frångå kompetens och enbart titta på till exempel funktionsnedsättning eller ja, något annat. Men det var ju också en man som kom fram till mig och sa att han sa så här, och det tål att upprepas. Han sa, Alice, hade det varit så att det fanns många bra chefer i vårt land som satt i rullstol, då hade det funnits bra chefer i rullstol i vårt land. Och då tänkte jag att det säger en hel del om människosyn. Så hade det varit så hans matematik var så simpel att eftersom det inte finns några höga chefer, sa han, högt uppsatta chefer på stora bolag, eftersom inte det finns några sådana som sitter i rullstol, då betyder det att om man sitter i rullstol så är man inte ämnad för ett sådant högt uppsatt arbete. Så att jag har mött otroligt många reaktioner och starka reaktioner för att jag har breddat urvalet, för att jag ökar alltså konkurrensen om de bästa jobben, för att jag inte vill arbeta i de gräddfiler som vi alla vet finns där. Men det väcker känslor. Mm.
förstår det. Jag så tänkte, man får inte vara konflikträdd? Nej, det ska man verkligen inte vara med ditt jobb. Jag tänkte att vi skulle övergå lite till att prata om dagens andra ämne som är yttrandefrihet. Så de senaste åren har vi läst om inställda föreställningar, vi har nerplockade tavlor, bortklippta filmsekvenser och så vidare. Kulturinstitutioner som är rädda för jihadister, konstnärer som är rädda för nazister. Och jag tänkte att vi skulle resonera lite om den självcensur som det här kan leda till och hur du tror att man kan hantera den här frågan. Kan du från din horisont för det första se om hoten har blivit mer allvarliga? Jag kan inte säga att de blivit mer allvarliga, för det är ju en relativ fråga. Men det vi kan se svart på vitt, och inte minst utifrån då inrikesministerns ansvarsområde, alltså de polisiära, och på de rapporter som Brå gör där man följer upp också hot och hat och har en särskild rapport kring opinionsbildare och så vidare, det är ju att de har ökat antalet hot. Och det är ju... Det är ju ett underbetyg. En demokrati, en stark demokrati, mäktar med många olika åsikter. Och det finns ju få saker som skrämmer mig så mycket eller håller mig vaken på nätterna som självcensuren och vad det är vi går miste om för att människor inte vågar ge uttryck för det de tror på, för det de vill. För om vi hårdrar det så slut kommer det ju sluta med att vi fördummas och krymper ihop och inte utvecklas som samhälle. Men tycker du att polisen tar hot mot konstnärer på tillräckligt stort allvar? Jag träffade hatbrottsgruppen för några veckor sedan. Det var ett väldigt bra samtal och jag fick chansen att verkligen sätta mig ner och diskutera med dem utifrån det nya uppdrag de har fått via inrikesministern Anders Ygeman till den nya rikspolischefen Eliasson. Och de själva, jag frågade dem, det var hela Stockholms hatbrottsgruppen, så jag talade med alla. Jag frågade dem, känner ni att ni har fått ett utökat mandat, att den inriktningen ni nu har på ert arbete kommer förbättra ert uppdrag? Ja, sa de, och de la ut texten kring det. Men de sa också, och det var en av de saker som jag verkligen tog med mig, det var att en av de uppgifter vi har för att bättre kunna arbeta med hatbrotten och möta människor som är utsatta för brott eller som vi tror är utsatta för brott, det är att vi behöver bygga på vårt förtroende. Alltså vi behöver bygga förtroende hos grupperna som ofta är utsatta. Och de vittnade på ett väldigt tydligt sätt om en medvetenhet om att de inte har förtroende, vilket gör att... samarbetet faller och vilket underminerar ju människors möjlighet att också både att vända sig till polisen om man är rädd för att bli utsatt, men också att vända sig till polisen när man blivit utsatt. Och då kan vi säga att det är ju att det löser ju inte själva grundproblematiken. Nej. Jo, att vi blir väldigt bra på att lösa brotten. Men det är en viktig del i hur vi bygger upp vårt samhälle. Och resonerade ni någonting kring enskilda konstnärer och hoten mot dem och om polisen har tillräckliga resurser och tillräcklig kunskap för att ta dem på allvar? För jobbar man på ett museum till exempel så finns det en helt annan struktur. Ja. Resonerade ni vi pratade kring det? Det och det var en punkt på dagordningen kring det här mötet. Och de sa ju att vi behöver lära oss mer om just det, kring hur museerna jobbar, vad är det för sorts hot. Och vi har ju då på vårt departement, det pågår ju flera arbeten just nu på olika håll och kanter, men i regeringskansliet och på mitt departement så pågår det ett arbete där vi just nu arbetar fram en handlingsplan just för att som ska resultera i hur vi ska arbeta för att skapa bättre förutsättningar men också arbeta med hotbilder och stärka upp konstnärernas att stärka upp runt konstnärerna så de i större utsträckning inte begränsas i sitt viktiga uppdrag i att arbeta med den fria konsten. Hur tycker du att chefer på kulturinstitutioner ska agera om de tar in en konstnär som upplevs som provokativ och de tänker att det kan bli en hotfylld situation? Och jag vet att du inte kan recensera enskilda fall där man har
valt olika vägar att hantera det på. Men ett generellt resonemang, hur ska man göra som chef för en kulturinstitution? Alltså, i den bästa av världar, där, och så ser det inte ut överallt, så har man som ansvarig en kontaktperson i kommunen som man kan vända sig till. Det finns sådana kommuner där man har det. Och då är det fantastiskt och väldigt bra, så att man får en stöttning i sin närmiljö med den som arbetar med säkerhetsfrågor eller trygghetsfrågor. Men eftersom det inte är, vi är inte där ännu, men det kommer ju vara en del av, det är det vi tittar på nu när handlingsplanen vi arbetar fram, så är det otroligt viktigt att man tar kontakt med polisen, kanske kommer till hatbrottsgruppen eller med någon i kommunen för att berätta just om den här situationen. Nu är det ju tyvärr så också, och det finns väl, det gör mig ledsen varje gång, just nu så pågår det ju runt om vårt land diskussioner kring, ja, offentliga verk som förstörs därför att människor blir upprörda eller provoceras i den milda grad att man vill fysiskt förstöra konstverket, eller hota, alltså lokala konstnärer som lever kanske ett litet lokalsamhälle där alla känner alla, har blivit utsatta för hot och hat, både inom liksom lagens gränser på debattartiklar och insändare, men också utanför lagens gränser. Och i några fall så har ju kommunstyrelsens ordförande faktiskt gått ut i debattartikel och försvarat den offentliga konsten. Och då blir man ju otroligt lycklig. Men det finns ju också fall när det inte har skett. Där den enskilda konstnären är oerhört ensam och oerhört utsatt. Och jag vet också ett specifikt fall där konstnären sagt till mig att hon kommer inte göra det här igen. Hon vet inte ens om hon ska fortsätta med sin konst. För att det hon nu har varit med om har varit så fruktansvärt. Hon känner sig så utsatt och också ansvarig för sina barn och sin familj. Mm. Vad tänker du kring det? Så hur kan man göra för att det här inte ska hända mer? Nej, men dels måste vi ju diskutera detta och diskutera konsekvenserna av det. Och inte bara göra det här i Almedalen eller från liksom ett nationellt perspektiv, utan också föra ner den diskussionen i lokaltidningarna, alltså lokalt utifrån de olika plattformarna vi har. Men det är också ett viktigt uppdrag till de som arbetar i kommunen. Och därför ser jag ju att SKL och Sveriges kommuner och landsting, de kommunala, både kulturpolitikerna men också andra politiker i kommunerna, måste ju också medvetande göras kring konsekvenserna av detta. För det kanske är lätt att man passerar detta till lite, ja, det här är en kulturfråga, det har inte med mig som jobbar med på näring eller med andra delar av kommunen att göra. Men det här handlar ju om grunderna, fundamenten för vårt demokratiska system. Och det kommer kosta i mänskligt lidande, i utveckling, i pengar. Så vi måste lyfta frågan på alla plan. Mm. De som arrangerar dagens eftermiddag, eller samtal under eftermiddagen i samverkansrådet, som är ett antal kulturmyndigheter. Hur tycker du att de ska agera i frågan? De har såklart ett särskilt ansvar, men hur ska de ta det på bästa sätt, tycker du? Nej, men alltså, de arbetar ju också utifrån ett uppdrag och kopplat till kultursamverkansmodellen. Och den är ju i stora drag en, alla kanske känner till den otroligt väl, men det är en modell där stat, kommun och regioner skjuter in pengar, mest medel från kommuner och regioner, för att fördelas då i regionerna och kommunerna kring olika kulturverksamheter. Den modellen lanserades 2010. Vi har utvärderat den och följt upp den. Jag är positiv till den. Jag tror att det är bra, eller jag är övertygad om att det är bra att man kommunalt och så nära subsidiaritetsprincipen, så nära medborgarna som möjligt, tar besluten kring hur medel ska finansieras till konsten, till kulturen. Men det finns också kritik kring modellen, och nu har vi en möjlighet att göra ett omtag på den, se hur vi bättre kan utveckla den, även om vi inte gör alla utvecklingsjusteringar på en gång, men nu under mandatperioden och över tid. Och en sak vi tar fasta på där, det är ju alltså att ha en som vi också då har fått från de lokala kulturpolitikerna, det är att man vill ha en långsiktighet i riktning vad staten faktiskt vill med den lokala kulturpolitiken. För att uttrycka mig enkelt. Att man har i allt för stor utsträckning känt att
det är lite vind för våg och, man gör, och det är ad hoc och man gör lite olika satsningar. För man vill samtidigt förstås inte bli styrd. Och här blir det ju då viktigt att jag i den här frågan specifikt, att vi från regeringens sida och utifrån de medel som vi vill lägga till och skjuta in också visa vad vi vill långsiktigt med dem och ha en dialog kring de här förutsättningarna också, kring yttrandefriheten, kring hur man arbetar, kring och kopplat till den här handlingsplanen vi nu arbetar fram, så att vi på, från så många håll och kanter arbetar för att konsten ska vara fri och vi runt omkring ska ha ett oerhört stort tålamod och respekt för den fria konsten. Mm. Känner du till Dissidentbloggen? Ja. Ja, då, det är ju en blogg. Det var äntligen något jag har läst. Jag är inte här för att sätta dit dig. Det är en blogg för dissidenter från hela världen. Texter från dissidenter från hela världen som översätts till både svenska och engelska. Och det är ju en otroligt viktig röst och ett viktigt fönster för människor som är hotade, just som är konstnärer. Och de har levt dissidentbloggen alltså ad hoc hela tiden med väldigt, väldigt knappa resurser. Och jag vet att du inte kan säga så här, vi ska ge dem pengar. Men hur kan du som kulturminister ändå så garantera en långsiktighet och stabilitet för de initiativ som finns, lik dissidentbloggen? Nej, men om jag då sätter, om jag vidgar det från dissidentbloggen till att till exempel då arbeta med konstnärer som är på flykt och som konstnärer som begränsas kanske än mer också i andra länder än vad de gör här, så är det ju en politik som jag kan lägga fram. Och vi har ju då fristadskonstnärerna som det ju finns ett flertal runt om i landet. Det är ju en, och där har ju Kulturrådet ett särskilt uppdrag och har haft att arbeta med också utveckling av den. Och det är ju någonting som jag också har i min mandatstrategi, att det kommer jag, det kommer hända grejer där också under den här perioden. För jag ser just fristadskonstnärssystemet som en fantastisk, viktig verksamhet. Och det finns ju också exempel då på fristadskonstnärer och hur de interageras in i kommunens olika verksamheter med skolan, med näringsliv och samtidigt få en möjlighet att förstås leva och verka, men också bli en kraft in i den kommunala och regionala kulturen. Och i interaktion med andra konstnärer lokalt. Så det är ju en sån sak som jag kan göra. Jag kan ju prioritera och välja att satsa på frågor. Mm. Jag började med en personlig fråga om du hade sett blå ögon. Jag tänkte också avsluta med en lite mer personlig fråga. Och det är om du minns var du var, vad du gjorde och vad du tänkte när du hörde att någon hade utfört ett terrordåd i Oslo. Ja. Jag minns det också relativt fragmentariskt. Det kom ju så många olika nyheter. Jag går ju fortfarande runt ofta med en FM-sändare och lyssnar på P1. Och jag får ofta höra att man kan göra det på telefonen, men jag går med så här liten radio. Det var en sommar jag jobbade på P3. Då blev jag fast i det, för det gjorde alla de tuffa korrespondenterna och alla journalister. Men så det kom ju så många nyheter. Jag vet att ju mer information man fick, alltså bilden av vad som hade hänt förändrades ju. Men när man kanske något ett dygn senare verkligen förstod att det var en terrorist, alltså vad det faktiskt var som hade hänt, och så minns jag att det var en känsla av hot väldigt, väldigt nära, omskakande, overkligt. Jag har många vänner också i Norge och Oslo och så här. Det var en fruktansvärd period. Präglade det dig längre fram? Ja, det har ju förändrat min, ja, det har, eller inte förändrat, men det har påverkat min syn på terroristen. För det var ju också att jag fick spegla mina fördomar mot denna blonda, blåögda man. Så man också, det gick ju så många rykten som man ville förklara, var han bara en galning, vad skilde egentligen honom från andra, alltså där. Det var ju en väldigt sådär, man fick ju, ja, många av mina fördomar kom i ljuset, och jag fick, ja, det var många diskussioner ju den under de där veckorna och fortsatt. Ja. Vad tänkte du? Ja, jag kommer ihåg. Jag var ute i skärgården, en väldigt svensk idyll, och hade precis lagt barnen
kom ut och så barnens andra förälder sa kom, det har hänt ett terrordåd i Norge. Och så satte vi på tvn och de där första skälvande minuterna så var det ju ingen som visste någonting. Det bara spekulerades massor och det var så här, ja, Norge har ju styrkor i Afghanistan, ja, och där. Och jag minns att jag sa det högt inför honom så här, snälla, låt det inte vara en jihadist. Och han sa, men det är klart att det är. Vad tror du att det är? Och jublet, hör och häpna, jublet jag kände när det var en nazist var ju väldigt svåra känslor att hantera. Mm. Att jag blev glad för att jag kände att är det en jihadist så drabbar det så många fler människor som ser ut som jag gör. Är det en nazist så är han en galning. Och det blir mycket lättare att diskutera frågan då. Mm. Och det är förfärligt med de dubbla känslorna som man känner då. Ja. Ja, det är förfärligt. Mm. Tack så jättemycket, Alice Bah Kuhnke, kulturminister. Ja. Tack för att ni har lyssnat. Ja, tack.